Veronica Maggio. Hallå! Hej på dig, hej på dig. Trevligt. Slå dig ner, kom här riktigt nära mig så blir det lite bekvämare. Okej, okay. Du är nöjd med kvällen så pass långt? Ja, det tycker jag väl att jag är. Jag hörde här i slutet också att publiken sjöng med ganska vilt i Aldrig Nöjd. Ja, faktiskt. Och det var mitt livs första snubbelentré dessutom, så det känns bra att ha det avklarat. Okej, okay, då har vi det. Snubblade in på scenen. Ja, du gjorde det. Ja. Jag missade det. Vad skönt att någon missade det. Nej, men ger det en ganska så bra start, vet du, att man på något sätt avväpnar publiken. Exakt. Hur är det med dig och miljön? Vad sa du? Hur är det med dig och miljön? Med mig och miljön? Alltså, om jag är miljömedveten? Ja, men jag, alltså, mitt bidrag till miljön är väl att jag köper allting ekologiskt. På andra sidan så diskar jag rinnande vatten, så att jag vet inte, jag går väl på ett ut. Men du tänker åtminstone på miljön? Verkligen. Vilken är bra, eftersom den inte är junior, du tänkte genomföra med dig, är väldigt grön. Okej. Okay. Jag har i den här korgen klippt ut från olika tidningar en massa frågor. Okej. Okay. Och så tänkte jag att du får ta en fråga, och sen får du besvara den frågan. Det finns svar med också, men det kan du skippa. Så att vi öppnar korgen, och så tar du en fråga, och så läser du upp den. Okej, okay. Vilka långa frågor. Eller förlåt, jag tog min. Det är bara att du tar hur mycket du vill. Det kanske hörs ändå, jag är så van att hålla en mikrofon. För 3 år sedan spelade vi i källaren under ett... Jaha, nej men ja, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Det står svar här. Ja, svaret ska vara med bara som referens. Men om vi tar frågan här. Då fattar jag. Berätta om er värsta spelning någonsin. Oj, vad kan det ha varit för någonting? Vi satt faktiskt på plan tid och pratade om en helt förskräcklig spelning i Eskilstuna, tror jag det var. Eller något sånt där. Men det var mest för att det var alldeles för sent och alla i publiken var så fulla att man inte kunde kommunicera med dem. Så var det Halloween och alla var utspökade och så här fulla och dräggiga och läskiga och bara krabblade över hela scenen och... det är egentligen svårt att beskriva, men det var inget kul. Men hur tacklar du en sån? Liksom fortsätter du, ger du hjärna eller liksom lackar du mer eller mindre ut mot slutet? Alltså, det blir ju kanske lite sämre musikalisk kvalitet och mer överlevnadsstrategi. Men om du jämför den spelningen till exempel mot den här idag, ändå med lite tanke på att vädret inte riktigt var det bästa? Ja, fast det är en helt annan grej. Såklart. Det är så olika förutsättningar. Utomhus, stor scen, nyktra människor. Det blir en helt annan grej. Vi tar en ny fråga. Då ska jag försöka fokusera på att läsa frågan och inte svaret. Det står här att jag har en grym kropp. Vad gör du för att hålla dig i form? Tack så mycket. Varsågod. Jag förstår att den här frågan är riktad direkt till mig. Alltså just nu har jag faktiskt börjat träna precis. Jag går igenom små faser där jag börjar träna. Och sen slutar jag några veckor senare. Så jag gör nog inte så mycket faktiskt. Alltså du är en sån här naturlig som naturligt bara håller dig i riktigt bra form. Och kan äta hur mycket du vill och dricka hur mycket du vill. Ja, jag är en naturlig skönhet helt enkelt. Med andra ord, ganska orättvist. Vad sa du? Ganska så orättvist. Ja, jag vet inte. Men ja. Jag tränar inte så mycket. Vi tar en ny fråga. Okej. Okay. Miljö, jag har inte märkt att det var så mycket miljöfrågor. Men jo, men de är ju återanvända. Vi har ju tagit dem och klippt ut dem istället för att kasta dem i skräptunnan. Då är jag med. Vad får dig att skratta? Svårt. Alltså jag skrattar ganska mycket. Framförallt när jag är övertrött. Då kan jag skratta åt precis vad som helst. Hur länge som helst. Faktiskt. Och sen är jag ganska dålig humor, alltså jag tittar väldigt mycket på dålig film, dåliga typ 4-year-old virgin och lite sådana. Men är inte riktigt bra humor det? Jag tycker att det är helt roligt, men det finns ju vissa som påstår att det inte är så classy humor, men jag tycker att det är kul. Är det en sån som på kvällarna kan liksom sitta dig ner framför datorn, gå in på YouTube och bara kolla efter olika klipp? Alltså YouTube, ja. Jo visst, jag kan kolla om någon visar mig, men nej. Och jag tycker inte det är så kul när fester spårar ur, att folk bara sitter runt en dator och så ska visa varandra YouTube-klipp. Det kan jag tycka är lite så här, känns lite osocialt när folk bara sitter och stirrar på en skärm så. Då är det roligare att kolla på film. Vi ska ta en fråga till härifrån och sen ska vi leta och vända och vrida på saker och ting. Okej. Okay. Ja, där. Vad vet du idag som du önskar att du visste när du var 15? Oj. Alltså,
beror lite på hur man tänker på det. Det är en massa saker som man såklart önskar att man hade vetat när man var 15. Men då har man inte gjort en massa misstag. Som ledde till att man liksom kom till någon sorts djupare insikt om hur man är. Så egentligen så vet jag inte om det hade varit så kul att veta allting i förväg när jag var 15. Jag är nog rätt nöjd med alla idiotiska grejer jag har gjort faktiskt. Även om lagtypen antyder att du aldrig är nöjd. Ja, men det är ju med det manliga släktet, så det är ett helt annat kapitel. Okej, vi håller det där. Nu ska vi ta ändå lite. Ponera följande scenario. Du har hamnat i helvete. I vadå, i helvete? Ja, du vet inte varför ännu, men du är där. Och i helvete skulle aldrig vara en riktigt trevlig upplevelse. Vilken låt spelas på repeat i ditt personliga helvete? Åh, svårt. Gud, vad svårt. Det måste ju vara någon form av dansbandslåt, tror jag. Det tror jag man skulle bli riktigt galen av. Eller i och för sig, jag tror man skulle bli... Det skulle nog vara värre med någonting som gick väldigt, väldigt snabbt. Så man blev otroligt stressad. Jag vet inte. Det är svårt. Kanske botten Anna har varit jättejobbigt att höra på repeat hela mitt liv. Takira var just där inne och sa precis samma sak. Är det sant? Vad sjukt. Populär låt. Ja. Om vi går över till grannen då. Vem ska vara din granne i helvete? Min granne i helvetet? Vad svårt. Någon nu levande person liksom. Alltså, det får du väl känna? Ja, men då ska man ju ta någon riktigt läskig människa som man tycker är läskig. Jag kommer inte på någon. Det kommer vara på en massa tråkiga diktatorpersoner som känns klassiska tråkiga. Ja, vi kan hålla det där. Klassiska tråkiga diktatorpersoner. Någon riktigt läskig så här, psykisk seriemördare liksom. Ja, men Ted Bundy liksom. Honom skulle man inte vilja på grannen. Man skulle aldrig kännas riktigt säkert. Ja, just det. Hur är det med maten då? Vilken mat serveras i Veronica och Matthews personliga helvete? Jag är någon sorts halvvegetarian. Jag käkar fisk och kyckling. Så att det får nog bli så här blodig biff, tror jag. Bara blodig biff, ingenting annat. Det skulle vara riktigt tråkigt. Och den sista frågan. Varför har du hamnat i helvete? Oj. Jag vet inte om jag tycker jag förtjänar det än så länge. Men, jag har ju gjort en del dumheter, såklart. Men dumheter är ju mest sånt man nästan gör mot sig själv. Alltså, det får bli för alla lögner man har dragit för sin stackars mamma, antar jag. Det har blivit bara under de yngre år, kanske? Ja, under yngre år. Ja, nu på senare år har jag faktiskt hållit mig ganska mycket från att ljuga för henne. Men när jag var yngre så var det lite lögner. Veronica, tack så bra. Tack själv. En applåd kan du få, va? Wow!